här. Vad gör han? Bennis. Ska du sitta där? Isabella, tänk så börjar du köra om rumpan. Kom nu. Kom. Hinna, hinna, hinna. Ska vi gå och leka? Mm. Okej då. Så vi går och leka på en lekplats? Ja! Ja! Kom då får du skinna dig. Gör den där. Ska du sätta dig i vagnen så vi kan gå snabbare till lekplatsen? Mm. Inte. Vad är det för någonting?